Jag tycker att det borde finnas en slags digital support som kan hjälpa alla som behöver. Precis som att äldre kan få tillgång till hemtjänst så kan det finnas en utbildare som kommer hem till folk och hjälper dem att installera BankID eller uppdatera telefonen. Jag tycker att den som digitaliserar också har skyldighet att utbilda.